Jag ska presentera mig själv. Jag heter Kent Eliasson och då tänkte jag faktiskt göra det på ett småländskt maner. Jag kommer ihåg när jag var 10 år och jag såg en tv-serie med Vilhelm Moberg. Och det var två unga människor. Jag kommer ihåg att han satt sen senare som äldre man i Kalifornien. Och en, hans större storebror, gick bort. Och han sa så här då, och han var ju ung människa, att vad hände med Siegfried? Och Siegfried hade gått bort, han hade dött. Och det var en tanke som slog rot i mig när jag var 10. Och den förföljde mig ända till jag var 27 år. Jag blev vd tidigt. Det var roligt i en timme för det var ett konkursbolag, lite röda siffror. Ni som kan resultat och balansräkningar, ingen höjdare. Men det var också starten för mig för att bli troende. För jag började söka, vad vill jag? Och så kom jag i kontakt med två flickor som gör in mig till en kristen grupp. Och temat var, vad vill jag med mitt liv? Och först så började jag tänka, ja men större bil, snyggare fru tänkte jag säga. Bättre pengar på banken och så vidare. Men allt eftersom när de hade pratat så kände jag bara att de stora saker jag hade, de blev mindre och mindre och mindre. Jag hasplade ur med någonting. Men det var någonting som förföljde mig den våren, kommer jag ihåg. Och det var ganska jobbigt då också. Sen träffade jag min hustru, eller hon var ju då frälst. Och vi gjorde det i rätt ordning. Så hon hade varit med i Youth with a Mission. Hon predikade till mig, förkunnade härlig finska. Rakt och rätt framt. Och sen blev det ju så att det här blev närmast midsommar. Jag kom emot den här gruppen. Och sen så sa pastor någonting till mig som var väldigt viktigt och väsentligt. Han sa så här att, ja, nu Kent, nu tar du emot Kristus. Ja, jag åker på Interrail, Spanien, och sen får vi se vad jag gör. Men vad är det som hindrar dig just nu att ta emot Jesus Kristus som din frälsare, Herre? Och det blir som chockade mig ännu mer, så jag tänkte lite moloken, jag åker hem då till Essingen där jag hade min lilla etta. Och det gjorde Churchill så när han tog stora beslut. Han tog ett stort vitt papper och så skrev han plus på ena sidan och så skrev han minus på andra sidan. Och tänkte, okej, nu är det evangeliet. Och sen jättemycket plus var det och sen var det något minus. Och tänkte jag, ja men är det så här, då är det bara att köra. Så det var ett intellektuellt beslut. Så tänkte jag, jag hade ju inga kontakter eller någonting. Så jag ringde upp till pastorn och sa att nu har jag blivit frälst. Jag ringde till min familj och allting sånt. Så det var där det började. Den här värmen och sånt kom sen i samtidigt med dopet. Då blev jag omfamnad av Guds omsorg och allting. Och det var egentligen där det startade. Sen blev vi tillsammans, jag och min hustru. Och vi gifte oss sen då i december 1991. Vi har varit gifta i 25 år och varför jag kommer ihåg 25 år det är att vi har haft morgonbön i Mosebacke i 25 år. 25 år har vi hållit ut. Och vi har hört mycket här kring bonabön. Vi har haft bilbön, två stycken. Vi har haft kafébön. Mycket handlar om att utveckla sin relation. Och mycket i mitt liv har varit bön. Det är där det börjar. Bön. Jag är ju entreprenör, jag är morgonmänniska. Min hustru är kvällsmänniska, ibland undrar jag om vi träffas någon gång. Det gör vi ju. Men jag är uppe tidigt på morgonen och ber. Och vi har haft tre olika versioner. Först så var det ju jag, det var Fredrik, det var Bela och det var John Gunnar. Och vi bad en måndag. Sen har vi bytt besättning. Sen är det ju då jag, Roland, eller Roland som han då kallades. Och sen var det Åke. Och det intressanta är att Gud hör alltid bön och Gud besvarar bön. Kanske inte alltid så som vi tänker oss. Åke var det ju så att Åke fick det här, ska jag be så vill jag inte sätta klockan utan du får väcka mig. Och det gjorde Gud. Så han åkte upp. Och sen nu så är jag tillsammans med Gud, Petrus och Matteus. Och då ska ni ju veta att när vi började att be
så var Petrus inte ens tillkommen, utan det är John Gunnars barn. Och den samvaron vi har i Kristus finns ingen annanstans. Det spelar ingen roll åldrar eller någonting. Vi är mellan 20 och idag 81 år. Och Åke som är 81 är kanske den mest pigga och vitala som vi har. Han studsar fram liksom i det här. Halleluja! Det är det hans motto. Och det finns ingen annanstans, och det menar jag också, ingen annanstans där vi är ett i Kristus. Samtidigt med det sagt så var jag på och predikade i Kristinehamn för ett tag sedan. Och plötsligt mitt i predikan så säger Gud så här. Där två eller tre är samlade är jag mitt ibland er. Och det intressanta, jag fick ju en andlig syn över församlingen. Och det var så här att även om man har gift, relation och allting, det jag upptäckte väldigt mycket och det skar mig i mitt hjärta, det var att vi kristna är så ensamma. Vi är så ensamma. Vi kan ha en relation, men ändå är vi inte ett. Och det står ju där att en tretvinnad tråd bryter man inte så lätt. Och då stannar jag, slutar med min predikan och varenda jag predikar om i slutet, i det här fallet. Att mana människor, mana Guds folk till att samlas tillsammans. För då händer någonting. Då förlöser Gud någonting. Då sker saker och ting. Det är min uppenbarelse. Och ska jag vara ärlig, många gånger jag har gått på bön på Mosebacke har jag hoppat och studsat när jag har tvingat mig själv. Därför att jag vet att det är bra. I mitt kött, som Paulus säger, så är det jobbigt. Men jag måste tygla mitt kött för att komma upp. Men alltid när jag kommer upp till Mosebacke, och det är fantastiskt. 6:30, vi kör varje måndag, onsdag, fredag. Ni är välkommen. Stockholm. Stockholm har någonting gott i sig också. 08, absolut. Det är så fantastiskt att få stå och be och proklamera. Men det intressanta är med bönen, det är att i början så har vi långa böneslingor, det och det och det och det och det. Det blir mindre och mindre, och det blir mer och mer tacksägelser. Och när det blir mer tacksägelser så öppnar vi Guds perspektiv. För hans vägar är inte våra vägar, och hans ord är inte våra ord. Så jag tycker att bönen förändras också med sättet att leva och verka. Och då ska jag ta en händelse som jag tycker var jätteintressant. För 1,5 år sedan så började vi be för Awakening Europe. Det var en stor kristen manifestation i Stockholm i oktober förra året. Och ska jag vara riktigt ärlig så började jag be med huvudet. För jag vet att man ska be för andra kristna och så vidare. Men det blev hjärtat sen. Och det som hände var, för jag tycker det var helt fantastiskt, och det ligger i linje med Guds, med full gospel, det här med enhet. Det att det blev en sån enhet i detta, och det blev en sån förlösande. Och det jag såg var en sak som jag inte har sett någon gång tidigare i svensk kristenhet. Det var att församlingar bad om ursäkt för vad de hade haft för attityder och aktiviteter gentemot andra församlingar. Och det är någonting som behagar Gud. Det här med att vi kommer enade. Vi behöver inte alltid förstå. Men låt oss vara enade i Kristus, för det blir en enorm förlösande effekt i detta. Och det intressanta var att när Gud, vi ber utifrån Guds perspektiv, då lyssnar han även på våra perspektiv. Så på måndagen så skedde någonting remarkabelt på företaget. Det bara forsade in saker och ting. Och det är tack vare att vi gör hans vägar. Det är våra vägar. Jag stöpte om hela företaget. Var det någonting som jag hade i tanke? Absolut inte. Jag har idag 2 indiskor. Och först hade jag tänkt ha ett stort konsultföretag. Jag jobbar som styrelseordförande i tillväxtbolag i Norden och i Storbritannien. Men de här indiskorna, de är helt fantastiska. Så vi pratar engelska. Helt otroligt. Man kan ha världen på företag. Jag behöver inte åka ut för att ha det. Och sen så kör man via Skype och YouTube och video och allting för att lyssna på olika saker och ting. Jag jobbar då i Nordeuropa. Och med IT-företag,
Kan jag IT? Ni kan bara fråga mina grabbar hemma. Så tycker de pappa är bara ett stolpskott när det gäller IT. Men jag kan ju förstå, inte minst i anden, vad som händer och sker. Och entreprenörerna är oftast väldigt, väldigt ensamma. Det här med 91, det föddes. Och jag fick ju tanken kring det här med bön, Mosebacke. Och jag vet ju, jag bodde på Söder, jag hade mitt kontor på Söder. Och då sa Jesus, gå upp och be på ett berg. Och det fanns bara ett berg som jag vet om, och det är Mosebacke. Och det är väl en liten kulle egentligen. Men det intressanta är, man står och tittar ut över slottet, över regeringsbyggnader, över allting. Och vi har välsignat, välsignat, välsignat på detta sättet. Och dessutom så en timme efteråt så har vi bibelsamtal, och det är så fruktansvärt roligt. Det blir liksom bibel, bibel, bibel och allting, och diskuteringar av Jesus. Och när man kommer till jobbet 7:45 så är man fulltankad och klar och packad. Det är helt otroligt vad man sätter igång. I detta med full gospel så har vi ju en frihet som heter duga. Vi har ju haft förmånen då att få öppna upp morgonbön i Stockholm. Samtidigt så öppnades det faktiskt upp morgonbön i Göteborg. Det var exakt samtidigt som Daniel Wanström kom upp på Ramberget och började be. Och vi har ju en frihet. När jag ser detta med våra möten så tänker jag faktiskt så här. Att inför det nya, och vi har ju haft maningar kring det här med hur ska vi hitta nya människor? Hur ska vi utveckla oss och så vidare? Jag tror att ibland är det ju så att vi har en sinnesbild över att det ska sitta män vid ett middagsbord. Det kan vara olika sammanhang. Alltså vi står ju, vi har ju inte det. Då är det ju så för vi står tre stycken huttrande i en snöstorm och ber. Och samtidigt så har vi då kaffe efteråt på McDonald's. Vi har ju också vittnesbörd i form av Uppsala och annat. Jag tror att vi ska tänka större, för det är det Gud är. Tänka nytt när det gäller samlingar. Ta sådana samlingar som finns utifrån, grupper och andra. Vi tänker en och så ska vi starta någonting. Vi kanske tänker fyra på en ort, och då har vi plötsligt en grupp. Då har vi ju en utveckling. Jag har varit med om det många gånger, att folk har kommit upp till Mosebacke. Varför? De får inte be i sina församlingar. Därför de är inte sanktionerade där att be i bönegrupper. Då har vi ju friheten i Kristus. Det kanske inte alltid blir så som vi har tänkt oss. Var det detta jag hade tänkt mig med full gospel? Absolut inte. Men Gud har välsignat. Och det är det vi gör i Stockholm nu. Vi ber ju. Och det intressanta, vi börjar ju be en onsdag. Sen kommer Matteus, ung sån här entreprenör, IT, 21 år. Säger att Kent, jag har en utmaning. Vadå? Vi ska be på måndag också. Okej, då ber vi på måndag. Måndag och onsdag. Sen så kommer Petrus, han bror, 23 år, och säger Kent, vi har en utfordring. Vadå? Vi ska be på fredag. Då ber vi på fredag. Och det är det så Gud tror jag funkar. Så jag tror på något sätt att när vi tittar på full gospel då framåt, varför inte ta grupper som finns någonstans? Öppna upp för nya initiativ. Det kanske inte alltid blir så som vi har varit med om och tänkt oss tidigare. Men det är väl signa Gud. Det är det nya. Och istället för att ta en så kanske vi tar 4, 5, 6. Och plötsligt så har vi tillväxt. Det är så många gånger det är i Bibeln när det var så att en fångvaktare kom till tro. Vad hände då? Jo, hela hans familj kom till tro. Vi tänker multiplikatoreffekten, för det är det Gud verkar i allt detta. Så, det här var mitt lilla vittnesbörd, och jag är ju så fascinerad av morgonbön, så jag har ju tänkt så här, nej men nu måste vi sätta igång ordentligt här liksom. Så jag har tänkt, och då är det ju ganska intressant i detta, att det är inte så mycket morgonbön när man slår på Google och tittar på det hela. Därför att bön finns, ja, men morgonbön. Och jag som är entreprenör, och jag pratar med andra entreprenörer, det var intressant, jag frågade igår hur många timmar man har. Digitalt så har man ju då 24/7. Och så tänkte jag, fysiska timmar, för vi pratar försäljning, då är det 9/5 till exempel. Men entreprenören, han svarar 10/7, för han jobbar alla veckor, alla dagar i veckan. Och
Det har jag märkt själv att den enda tiden jag har riktigt att fokusera och det blir en bra start. Det är inte bara gröten som är en bra start. Det är även morgonbönen. Tack så mycket! Tack Kent för ett fantastiskt vittnesbörd.